Tja, Axel. Jag tänkte köra en custom app. Jag vet inte vilken, men det kan vara... vänta. Okej, vi tar lavafall. Eller, jag kollar, okej. Tvättsvamp. Okej. Okej, det där var lite fint. För redstone-block. Seriöst. Okej. Jag hatar labyrinter. Men okej. Jag vet inte ens om man skulle gå här. Va? Okej, det var den här rätta. De har inte sagt någonting. Men man ska köra på Peace. Kan man köra på Peaceful eller? Tar inte det? Rätt. Man ser det. Ja, jo. Det var rätt väg. Det var därför man fick... Aha, det var... Shit. Därför man fick armor, tror jag. Men jag vet inte om man kan köra på Peaceful. Eller om man inte får det, men... Vad blir det om man... Vad blir det om man häller lava på vatten? Okej, jag antar... Ja. Lava på vatten. Och vad händer? Det blir vanlig sten. Vanlig sten. Ja, det var det. Hej ni tjocka stekpannekillen. Vänta. Nej, det är inte bra. Flytta på dig. Flytta på dig. Flytta på dig. Så. Du klarar det. Döda han bara. Men vad fan, då kommer ju jag dö. Vi dör tillsammans. Nej. Yeah, han dog. Yeah. Okej, men det var allting. Hej då.